ledning är ändå för en kort stund till andra förne, men hade innespårar upp mot morgonen är och behåller ledningen. Då är det väl så att Pontus Anström har ett riktigt bra slagläge här på det sista varvet. Vi har andra förne på andra plats. Listan också. Vi har Jonas Johansson från innerspåret. Vi har Tobias Svärd på ett tredje spår där, men missar starten lite grann. Så vi får vara kallåt in mot första kurvan. Vi har Rollen som är bra med där, men det är ju Tobias Svärd med allt underrösten som tar över något som är där. Vi får att Tobias Svärd med benen. Vi har Rollen på en andra plats. Jonas Johansson står ut på det sista varvet och ännu ska Rönnlöv kunna äta upp för språnget som Svärd har byggt upp här under inledningen av huset. Det går lite långsammare där bakom. Det är Jonas Johansson på en tredje plats. Vi har Jonas Johansson på en tredje plats. Det är Jonas Johansson på en tredje plats. Det är så att Tobias Svärd går igenom det. Det är knallhårt om fjärde och femte platsen, men det kommer bli så att Ullervik håller rundan här på den viltjagande Rylander. Det är Gustav Ullervik på en fjärde plats, Peter Rylander på femte. Åsberg på innerspåret, har vi Tom Larsson på andra, vi har Lohs på tredje, Benny Karlsson på fjärde och det ser ut att vara Patrik Åsberg. Det finns samma ställe, men inte falska kostnader mot första kula. Finn Palm, intresserad av en Saab NG framruta. Vi går över på hit nummer. Dennis Kalin gör den bästa starten in i precis här. Jonathan Andersson är uppe på underspåret där. Den är stora Amazon. Försöker bryta ut. Det är så att det är Jonathan Andersson. Stora Amazon. Fjärde med lite mindre. Aspar fjärde platsen till Ola Andersson. På tredje spåret kan det väl vara Jens Ask. Inte så ofta han åker kört, men jag tror det kan vara han som står där. Och sen är Rickard Östlund och Andreas Norberg som jag inte riktigt har placerat in i hitet där. Och det är Peter Blomqvist som gör en kanonstart från ytterspåret. Så har vi en del av det här. Det är en start från varje femtio. Jag slutar in att göra Andreas och Norberg från Flens MS. Peter Rickard Nyeling gör ett litet misstag, men det är Jimmy Svedberg. Fram i ledningen ut på det andra varvet. Ledarna Anton Eriksson Perus gör, och sen är det ju så att Dennis Jansson som har varit ute i
går för spåret och han kommer inte att ta sig. Gustav Hatschell, Oskar Högström, Alisa Vilzic. Det är det som är med här. Och så vill du tala Hatschell som är snabba första biten här. Vem får ha med sig på en annan plats? Och det blir en riktigt fäll deluxe. Och sen en Dino Falk Lindberg, Sebastian Roth, Lukas Wallberg och Pontus Eriksson. Alla snabba första biten för att vara Klara Melin och Gustav Dino Falk Lindberg. Och Dino Falk Lindberg i samma rullning. Han får ut Sofia på Henke Falk Lindberg i rullning. Och nu framme Tonsen i samma spår. Granfors, Eskilstuna motorklubb, anmälda Vattmark, säkert inte montering. Kommer inte vara Granfors som är bra med från innerstödet, men det är Frönestad som är bra med andra länsarstöd. Nej, inte Frönestad, utan här är Bora. Tack till Granfors, sen får han med sig från andra sätt. 243, Isak Eberg på en andra. 203, han får se Bretman på en tredje. Ah!
Först, vi ser om det kan vara. Jag ser att han som kan utmana Jimmy Karlsson hit i VM. Samtidigt så är Joel Karlsson bra med ifrån in för ett ämne till. Och det är för det som är han som gör det. Albin Eriksson och Christer Morén på det, så att det kommer att bli ett kanonspännande hit där. Oliver Lundgren bruppar starten ifrån innerstålet lite grann. Det ser ut att vara Patrik Åsberg som är snabbast ner mot Tossa Jordan och har fått med sig. Och sen fina år på kärnen där och vänta Albin Eriksson som tar Albin Eriksson. Det är otroligt att Albin Eriksson är Lundgren. Patrik Åsberg på andra platsen. Det är ett förbättring på tredje. Oliver Lundgren på fjärde och tyvärr för... Spåret och sen är det väl, kan det vara så att Axel är ute på sjätte spåret här. Vi blir alldeles strax i Varsenö. Axel är ute på sjätte spåret och det är Lars Hansson saknas. Det är Lars Hansson till och med, gör han till med den andra kanten och sen in på tredje. Axel är ute på fjärde och sen går det landet lite bekymmer där och det är... Det är 111, Stefan Sandberg och Kyrka Motorklubb.
Fisknäbbens bil och maskin med 12 inkörda poäng. Där ser jag att vi har ready to race-skylten upp i luften och det ser ut att vara Östlund från innespåret som är allra snabbast första biten. Sen är det Törner och Rundlund som är med där. Eriksson, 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 Rickard Östlund fram i ledningen, allmässigt 8 poäng sedan tidigare. Är nu hårt att Eriksson Terus där, det gör han inte heller, utan Eriksson Terus behåller sin andra plats, men Rönnlöv är ju betydligt närmare nu. Vi får se, Eriksson Terus gör en jätteattack där och det blir så att Andreas Rönnlöv tar sin andra inseger för dagen. Stannar dagen på 19 inkörda poäng. Vi får in Andreas Terus på en andra plats. Hedberg tar sig in på en...
Men det är fortsatt så att det är Jens Ask som hittar ett
7, jäkla spår där och tar sig upp i ledningen. Ska vi se om Pontus Dyr kan kontra tillbaka ner mot målrakarna. Och sen blir det en pirouett där på Jens Ask och vi får in Pontus Dyr som hitsegrar upp. Får in Jonas Johansson på en andra plats. Thomas Forslund på tredje, Jens Ask på fjärde. Jörgen Grappmyll. Nu kör de över slutet här. Där har vi Niklas Gustafsson, Ampersen, Johan Andersson, Kenneth Andersson och Vanderberg. Det är Niklas Gustafsson som är sjuvärde som är tredje, men Ampersen ger sig inte där. Men det ser ut som att han kommer att bygga sig till slut, för det är Niklas Gustafsson som tar. Nummer 60, Albin Eriksson, Tommy Lund, Tobias Göransson, Jimmy Svedberg, Dan Hultman, Daniel Blomqvist. Jimmy Svedberg ser ut att kasta iväg allra bäst från innerspåret där. Han har lyckats bli längre till de övriga inne på första kurvan. Där det blir en bil. Killa Wernersson, vi har Julia Meiermo, Isabella Östlund, Maja Fritz och Sara Ordell ute på sjätte spåret. Camilla missar stök nu, Holland är inte riktigt på hugget första betra. Det är Sara Ordell som är väl uppe mot ledningen. För med sig Camilla Wernersson på en andra plats där. Isabella Östlund, Sara på tredje platsen. Det är Maja Fritz som tar hand om tredje platsen. Vi har Julia Meiermo på en femte plats. Ja, det är knallhört här. Sofie Eriksson ger sig ut i jokerspåret där. Hon vill inte ligga bakom Camilla Söderström under det andra varvet. Men hon är ju strax i kapp tätturen där igen. Så där är det Sofie Eriksson som har det bästa utgångsläget här inför avslutningen av utgången. Nu ska vi se om det räcker till för Frönestedt att boxa sig upp ledningen här. Gustafsson går brett när han kommer ut och det är Frönestedt som återigen tar hand om ledningen. Vi får upp Anton till landet på en tredje plats, en liten hakning där av Simon Gustafsson för öppan i ledningen. Det blir Simon Gustafsson som tar hand om hitsegen. Vi får in Anton till landet på en andra plats. Isak Lindahl, vi har Oskar Eriksson på femte och Sara Söderberg på sjätte. Dr. Slimbrom hade bra med poäng med sig inför det här hitet. Han hade ju så mycket som 14 stycken. Kan göra Marcus Karlsson och skylten lyfts upp i luften. Ska vi se vem som är där vassast där. Ja, det är kanonjämstart här nu. Kan det vara så att det är innerspåret som har fördel av det här? Det var nummer 205 som är Anna Sjöldqvist. Nu ser vi en del här. Sista infotidningar klassar är Carl Eriksson som talar hand om igen. Och med sig snarare med en annan plats. Jag har det. Det är Lio Petberg på en tredje på fjärdplatsen. Jag har lyst att driva axelhaveri tyvärr för Douglas Eriksson där. Men Carl Eriksson med sin fortsjärra fram i ledningen här för det. Klara Melin på andra platsen, Hanna Granvik på tredje, Elio Petberg på fjärde. Då är vi ready to race med fem bilar på startplattan. Annika Eriksson startas, Nathalie Lenius missar starten och hjälper från innerspåret. Det är Melin Andersson, det är Granvik och det är Maja Fritz som är bakom er mot första kurvan. Och det ser väl ut att vara Emelie Andersson som är Yeah.
samtliga förare igen och ready to race, skylten är uppe i luften och det släpper ju vägfältet. Hanna Söderqvist är bra med på det igen ändå. Brottsjustarten så är hon med och fantastiskt nu i räcket där. Och det är utifrån ytterspår. Samtliga förare, sedan kommer vi att få upp här ready to race, skylten som är uppe i luften där. Där släpper de iväg hitåt och Dennis Kalin ser ut att göra en bra start ifrån mitten där tillsammans med Jimmy Svedberg. Men det blir väl Jimmy Svedberg som är först ner i första kurvan där och det är Svedberg på andra platsen, vi har Jimmy Svedberg på tredje. Han kör för Borlänge motorklubb, han mellan Team Svart Flagg. Där släpper vi i vägfältet, det här ser väl ut att vara Anton Tolander som är bra med på det. Lukas Karlsson lika så från innen. Ja, kan Anton Tolander ta sig runt Lukas Karlsson där? Han gillar det för Alexander Norman. Och då ser jag att det är även i bussbladet. Och Tolander gör det inte för starten. Vi ska släppa iväg seniorerna så för att läka mot dig. Tobias Röd missar lite grann. Det är Andreas Tolhammar, det är Andreas Rönnö som är först i bussbladet. Första kurvan, Jimmy Svedberg har kraftiga på sjätte spåret, start nummer 218, Simon Gustafsson, och där är han i väg. Och det är kanonhjälp nere mot första kurvan. Det är väl Gustav Eströ som har en liten fördel. Vem är det som kommer ifrån ytterspåret? Det är Simon Gustafsson. Gustafsson kommer på innerspåret och det blir en rejäl laddning och kan göra en jätterundning Simon Gustafsson. Då kommer segraren.